gjort mål den här säsongen. Har inte lyckats sprida ut målskyttet särskilt väl. Vi är igång, Kalmar i rött och vitt i vanlig ordning och MFF förstås i lika sedvanligt himmelsblått och vitt. Lämnar över till Nanasi, i mitten finns Thelin, Oliver Berg fyller på, Nanasi, Friedrich med räddningen och Malmö får den första chansen i matchen, eller skapar den första. Och det är också han som är på den där, och nicken ifrån Olafsson. Ja, det är nära alltså. För matchens bästa möjlighet så här långt. Räcka igen som alltid utmanar, in med bollen där mot Oliver Berg. Helt misslyckad nick, men rätt yta tar undan bollen. Det där kunde bli riktigt farligt och då går åt andra hållet. Här är Nanasi. Nanasi ser han väcka till höger. Han ser Kiese Thelin. Avslutet. Blir det ingenting av. En halv meters övertag på alla andra. Och det är dit bort bollen går också. Här, returen. Till Mario. Han går för direkt och det är sådana spelare som gör att det kan uppsa upp sig en annars lite stängd match. Det där inlägget mot Kiese Thelin och Friedrich med en alldeles utmärkt närräddning. Lång boll mot Hymmet med nedtagningen. Jonsen. Här är Oliver Berg. Oh, bra spelat, Vecchia. Via Kalmar-spelare till hörna. Tali släpper in den där bra. Och här inne. Ricardo Friedrich till slut. Man vill sätta igång snabbt. De fortsätter att verkligen gå för det här. Gojani, upp med den där bara. Och här inne, Hymmet. Och här Skrabb! Oj, oj, oj. Simon Skrabb gör 1-0 Kalmar på stopptid! Och det är inget, det är inte vilket mål som helst! Det var lite chansartat in, lite flytat. Men här då, nedtagning, spela vidare, klack. Pang! Upp i nättaket. Ett otroligt avslut av Simon Skrabb. Ja, härifrån är det ju läckert spelat utav Kalmar. Hymmet med klacken. Och han tar den direkt i steget. Och där kan Dahlin inte göra någonting.